På SLU så har vi den stora förmånen att ha en stor grupp forskare som arbetar med många av de stora framtidsfrågorna. Många av de globala utmaningarna. Vi gör bland annat i ett internationellt samarbete och vi har idag så mycket spännande forskning att vi rankas som världens sjunde, Europas tredje mest framstående universitet inom jordbruk och skogsbruk. Och vi gör det oftast kring frågor som då berör samhället väldigt mycket idag. Och det vi räknar med är att mycket av den forskning som vi bedriver den kanske inte har direkt tillämpning från början, men förr eller senare så kommer den att komma samhället igång på många områden. Och det gör att vi också arbetar mycket tillsammans med näringen och med andra aktörer. En mycket viktig del här, det är ju att se framåt och se långt framåt, och det har man bland annat gjort i det här programmet Future Forest, men det kommer vi få höra mer om nu. Annika? Annika Nordin heter jag. Jag jobbar på SLU och jag är programchef för Future Forests. Future Forests är ett samarbetsprojekt mellan SLU då, som är värd för Future Forests, och Umeå universitet och Skogforsk. Och vi startade 2009 som ett MISTRA-finansierat tvärvetenskapligt forskningsprogram. Faktiskt det största skogliga forskningsprogrammet genom tiderna. MISTRA finansierar oss, men även de ingående partnerorganisationerna är med och finansierar. Och sen är det företag i den svenska skogsbranschen som är med, plus skogsägarföreningarna som är med och finansierar Future Forests. Det här med framtidsforskning, det är ju ett kärt ämne för Future Forests förstås. Ja, man kan säga så här, att idag ska vi först ha några forskarpresentationer på det här ämnet. Ni ska få se ett litet axplock av den framtidsforskning vi har bedrivit inom Future Forests. Och sen ska vi avsluta med en paneldiskussion. Vi har en jättespännande panel här idag. Och de återkommer senare, som ska få prata lite om de perspektiv de har på den här framtidsforskningen. Människan har ju alltid velat kunna se in i framtiden. Men länge var ju då spåkulan kanske den mest använda metoden för att man skulle kunna göra det här. Men i och med att den moderna forskningen utvecklades under de senaste 100 åren kan man väl säga, så har också metoder för framtidsforskning utvecklats. Och framtidsforskning syftar till att öka förståelsen för framtiden i ett medel till långtidsperspektiv. Och ofta genom att man använder olika former av scenarioanalyser där man utvecklar olika alternativa framtider. Och det här är ett tvärvetenskapligt systembaserat sätt att komma åt och analysera förändringsmönster i det förflutna, identifiera trender och identifiera viktiga samtidsfrågor som kommer ha liksom kraft att också påverka framtiden. Och det här för att bidra till beredskap, handlingsberedskap i samhällen att möta framtida utmaningar. Och det här är liksom framtidsforskningen, vad den handlar om och hur den arbetar. Men för att göra det här lite mer begripligt så har jag gjort en liten bild här på metoder att studera framtiden som används då inom skogsbruket eller skogsforskningen, eller man kan säga inom Future Forests. Någonting som är väldigt konkret och som vi har gjort i Sverige väldigt länge och som kanske inte handlar så mycket om Future Forest är de skogliga konsekvensanalyserna som Skogsstyrelsen gör. Och det är ju mycket, det handlar om tillväxtmodeller. Det handlar om att förstå hur mycket skogen ska växa i framtiden. Det vi har gjort i Future Forest i samarbete med IASA, The International Institute for Applied System Analysis i Wien, som har varit, som är en viktig projektpartner i Future Forest, det är att vi har använt mer avancerade modeller, global markanvändning, tillgång och efterfrågan på areella resurser kan man säga att IASA har kapacitet att hantera. Och då använder de sig av klustrade kvantitativa modeller kan man kalla det. Och det här kommer Anu snart att prata lite mer om, visa vad vi har fått för resultat när vi har använt de här modellklustren.
Det här är ju väldigt kvantitativt sätt att studera framtiden, och det kräver ju väldigt mycket antaganden i botten när man använder så här komplexa modeller för att försöka förstå tillgång och efterfrågan på reella resurser. Och även då hur klimatförändringen påverkar det här och hur vår hantering av klimatförändringen kommer påverka det här. Så det här är jättespännande, men naturligtvis väldigt svårt. Det som vi också har gjort i Future Forest är att vi har studerat framtiden med mer kvalitativa metoder. Och det handlar om att försöka förstå åsikter och värderingar med sån kraft att, det kan komma och påverka framtiden. Och det har vi gjort. Camilla kommer prata om det, Louise kommer prata om det, statsvetare från Umeå universitet, bägge två. Så att det är lite grann det här ni kommer få höra om nu. Och sen ska vi diskutera resultaten i vår paneldiskussion. Välkomna hit. Och nu ska jag passa på att introducera Sverker Olofsson, som är vår moderator för dagen. Och Sverker, han är journalist från Vännäsby. Från Vännäsby, det var snällt sagt. Tack för det. Men jag ska säga det, det är väl egentligen det sagt. Rubriken på det här seminariet är alltså skogens roll i en förnybar bioekonomi. Kan framtidsforskning visa vägen? Det ska alltså handla mycket om forskning. Hur mycket vi kan luta oss mot den, vad vi vill ha den till. Ja, ni förstår alltid. Det handlar väldigt mycket om forskning. Och nu ska vi först höra på tre seminarier, sen ett samtal. Vi har en ganska stor panel, så att vi kommer att hålla oss inom ett fåtal frågeställningar, och vi kommer att bjuda in er och ha synpunkter om ni så vill. Först ska jag bara säga så här. Välkommen upp Auno Corso, som ska prata om hur kommer den globala efterfrågan på skog att se ut. Varsågod. För jag säger, efter ditt föredrag så kommer också vi få möjlighet att ställa lite frågor om det är sånt vi inte förstår. Ja, absolut. Så, Anno Corso heter alltså jag. Jag kommer från IASA i Österrike, ursprungligen från Finland. Sen har jag disputerat på SLU i Umeå. Och nu jobbar jag med speciellt frågor kring skogens roll i den globala framtidsutvecklingen och scenarier kring detta. Och nu tänkte jag prata lite grann om hur vi har kommit fram till i våra analyser att den globala efterfrågan på skog kan se ut under de klimatscenarier som gjordes i Paris. Så i höstas kom man fram till att man vill åtminstone sträva mot den 1,5 graders ökning i temperatur. Och detta betyder en kraftig, eller ett behov på en kraftig ändring i vad vi gör. Som vi ser där, baseline på krott. Det är ungefär, tänkte vi inte på klimatförändring. Hur skulle våra emissioner, våra koldioxidutsläpp se ut? Nu är det globalt. Och den här, hela tiden när jag pratar, nu är det ju globalt. Så ni ska, ja, ni kan sen tänka lite grann vad det kommer betyda för Sverige. Men gjorde vi inget, då kommer koldioxidutsläpp uppåt. Hur det såg ut före COP21 i Paris är ju, ja, det var ju lite klimattänkare. Så det fanns ju något, lite minskning. Men ska vi försöka, eller ska vi nå den här 1,5 graders mål? Det är ju något kraftigt och jättedrastiskt som måste hända. Ni ser den där. Nu är det ju, diskussioner pågår. Vad kan vi faktiskt göra? Så att vi vet inte riktigt vars vi är. Det är ju någonstans där mitt emellan. Men ni förstår från den här bilden att det är ju, ja, vi ser fram emot en ganska stor ändring i världen. Och hur kan då skogssektorn bidra till klimatmålen, att de skulle uppnås? Det är egentligen tre olika sätt. Det är att minska utsläpp från skogen. Globalt sett är det speciellt att minska avskogningar, skogsskövlingar. Det andra sättet är ju att utöka kolupptaget i skogen. Att få skogen att binda kolbär och bättre. Det är genom att beskoga. Förändra eller förbättra skötsel så att skogar, ja, binder mer kol. I princip att de växer bättre och mer. Och sen det tredje sättet är att använda skogliga material. Så att försöka minska kol utsläpp. Och då pratar vi om då att ersätta råvara i energitransportsektorn, det blir biobränslen. Ersätta koldioxidintensiva material som, ja, cement, betong, att försöka bygga mer från trä. Och sen återvinna det
trä som vi använder så många gånger innan vi eldar den upp. Den här kaskadanvändning. Så att vi inte släpper ut det där kolet innan det är så där, innan vi tar tillvara om det. Med de här i åtanke har vi då räknat fram vad olika scenarier som har satt upp av FN:s klimatpanel IPCC, vad de skulle betyda för världens skogar. Här kommer vi att prata om tre olika scenarier. Det första är fyra grader Celsius ökning, alltså nu är det där höga utsläpp. Ungefär vart är vi på väg nu? Sen har vi mellanscenarier där mittemellan, och sen är det låga utsläpp som då skulle motsvara ungefär den där 1,5 graders ökning i temperatur. För att analysera de här har vi använt en ekonomisk modell som kombinerar landanvändning, dess ekonomi. Sen har vi skogens tillväxt i där, och sen energisektorsmodeller. För att kombinera och räkna fram hur mycket skog kommer vi att behöva. Och hur mycket biomassa kommer vi att behöva från skogen. Och så här ser ni hur det ser ut i världen. Det är en ganska kraftig ökning. Som ni ser, biomassa efterfrågan kommer att öka i alla scenarier. Speciellt om vi ska försöka nå den här låga utsläppsscenariet på 1,5 graders ökning. Och som ni ser här, vi ser två färger här. Det blåa är det som vi kallar för skog. Och det röda är ju något som är biomassa utanför skogen, men med sånt där planteringar för biobränsle. Ni kan tänka, salix har man ju kanske använt i Sverige, i världen är det lite olika, miscanthus. Så den där snabbväxande energi, biomassa växter. Så, och det är egentligen något som inte riktigt, det är inte på skogsmark som sånt, men som kommer att förekomma med biomassa som liknar skog. Liknar trä. Som sen kan användas för att använda till bioenergi, biobränslen och så vidare. Och om man då den bilden som jag visade, om man delar den upp i världen, ser ni att det där röda, det är ju mest på tropiska länder. Där finns det ju ganska mycket potential. Där växer det mycket, och där är det vettigt att plantera sådana mängder biomassa som sen kan producera den jättestora ökningen i biomassa som vi ser att vi behöver. Men även i EU, även om ni ser, EU är ju väldigt litet där i hela världsbilden. Men även där pratar vi om en 25% ökning i biomassa. Och som ni ser där, det är blått. Så nu är det skog som vi pratar om. Så det är ju verkligen en stor efterfråga på skog. Som vi ser att det kommer att vara, vill vi uppnå den där 1,5 graders mål. Och vad kommer det här då betyda på skoglig industri? Och speciellt den traditionella, den skogliga industrin som vi har nu. Som vi ser, nu är det ju en jämförelse mellan den låga utsläppsscenariet och höga utsläppsscenariet. Så de två extrema scenarier. Och vad vi ser här är ju att, lite kanske förvånande, är ju att sågtimmer, plywoodproduktion, det som använder timmer, är ju faktiskt något som går, ökar mer ifall vi försöker uppnå den där höga klimatambitioner. Och sen massaindustrin, träfiberindustrin går ner. Och anledningen för det här är det där som vi pratade om i förra seminariet också. Att en träd, den är ju rund. Så att använder det till material, då kommer det att vara rester. Och det kommer att vara skräp. Som inte ens kallas för skräp nu för tiden. Och i framtiden kommer det att vara mycket mer viktigt med de här biprodukter. Så att egentligen kommer, eller hur vi ser här, är ju att sågtimmer, sågvirken, plywoodproduktion, de kommer att få en ny produkt som är väldigt värdefullt. I samband
med den som vi tänker nu som är deras huvudprodukt. Och sen blir det ju så att massaindustrin där, träfiber eller skivindustrin, de kommer att då få större tävling på den här råvaran, eftersom den här kommer att efterfrågas mer och mer inom energiproduktionen. Och den här, det är min sista slide. Vad är slutsatsen på det här hela? Och det verkar helt klart att skogen har en jätteviktig roll att spela. Och den har en väldigt viktig roll för att kunna nå de målen som sattes i Paris. Efterfrågan på timmer, eller egentligen hela biomassa, kommer att vara hög. Och vilka som kommer att vinna i det här, nu har jag skrivit skogsägarna, då är det ju kanske ekonomiskt sett. Det verkar ju vara ganska bra att äga skog i framtiden, givet de här efterfrågescenarier. Då är det ju en fråga då, hur kommer industrin att se ut? Det kommer att vara vinnare och förlorare. Och där kan det ju då vara förstås när utvecklingen på produkter och olika nya marknader som kan göra en ganska stor ändring här. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Bara innan jag släpper ordet, får jag fråga, alltså, har vi en framtid där det kommer att bli en hård konkurrens om skogen? Alltså skogsråvaran, tänker jag. Har vi en framtid? Ja. Det vågar jag, det är den bollen som... Ja. Är det sannolikt att det blir? Men det ser ut, enligt de här scenarierna kommer det verkligen se ut så. Det blir en huggsex av skogen om man uttrycker sig så. Ja. Du nickar, men du vill inte säga så mycket. Ja, jag förstår. Varsågod, är det någon som vill ställa någon fråga eller komplettera någonting, så ska vi ta chansen. Ja, bra. Jag håller i mikrofonen, jag är rädd att släppa det ifrån. Nej, jag vågar inte. I din första slide så pratar du om skogens trippelnytta. Ekonomi och jobb, CO2-upptag och sedan substitution av nya produkter. Men i den sista slide så fanns ju inte substitutionen med egentligen. Får jag säga, det var alltså Lena Ek, ordförande i Södra, som sa det. Mm, varsågod. Ja, det är för att vi har inte i det här projektet tagit hänsyn till det. Vi har inte räknat fram det. Men det är absolut, det är ju viktigt där. Men hur ska jag säga? Här har vi pratat mer om skogen som växer. Och mindre, och speciellt ja, mindre av det som egentligen kommer efter rundan, den där kaskadrundan då. Att vad är som kommer där. Men det är absolut viktigt. Okej, fler som vill komma till tals? Får jag fråga en liten skitfråga? Den är så liten, jag vet inte om det är lönt att ställa. Men du säger så här, vi får räkna med återvinning av trä. Visst uppfattar jag det rätt? Ja. Vad menar du? Ja, nu får vi se om jag har slarvat på med svenska. Men återvinning, det är egentligen den här speciellt byggnadsmaterial. Och ja. Att den skulle kunna, eller först och främst att tar vi ner en träd, då är det egentligen för kol. Balansens håll. Tanken är att vi skulle elda den upp för att få energi utifrån det. Men då är det ju bättre att vi först använder den till något annat. Just det. Så att materialproduktion först och sen energiproduktion. Okay. Det är det som vi menar med återvinning. Det är det man menar med återvinning. Ja. Okej. Okay. Jag står framför att man bara spikdrar plankor för att använda den en gång till. Så att, men det är inte det vi pratar om då. Nej, riktigt. Eller det behöver inte vara så. Nej, jag förstår det. Men det skulle vara ännu bättre. Ja, det skulle vara ännu bättre. Ja, visst. Ja, okej. Okay. Ett tilläggssvar. En pappersfiber i Sverige cirkulerar 9 gånger innan den bränns. Jaha, gör den det? Ja. Inte illa. Ska vi släppa detta och gå vidare? Tack så mycket. Tack så mycket. Och då ska vi gå in på nästa anförande. Och då är det Louise Eriksson från Universitetet Umeå som ska prata om allmänhetens perspektiv på skog och skogsbruk idag och i framtiden. Ja, ska vi se. Hej. Ja, nu flyttar vi helt fokus kan man säga till allmänheten. Kan köra sen.
idag är vi ju mitt i en samhällsutveckling kan man säga, som innebär nya sätt att leva. Och till exempel så kan ju urbaniseringen göra att allmänheten får nya erfarenheter av skog och skogsbruk, ja, både nu och i framtiden. Och det här kan ju då leda till att vi får en förändring i attityder och värderingar. Men vad vet vi egentligen om allmänhetens syn på skog och skogsbruk idag? Och kan vi på basis av vad vi vet idag säga någonting om hur det ser ut i framtiden? Vi genomförde då inom Future Forest en enkätstudie av allmänhetens värderingar och attityder i två europeiska länder, Sverige och Tyskland. Det här är ju då två länder som är ganska lika utifrån att de har mycket skog, använder skogen till produktion båda två. Och har även mycket privatägd skog, mycket privata ägare. Men det finns också olikheter. Skogen i Sverige och Tyskland ser ganska olika ut. Och man använder också olika skogsbruksmetoder till stor del. Mer close to nature forestry i Tyskland och mer trakthyggesbruk i Sverige. Så vi vill alltså studera vilka skogliga värden som uppfattas som viktiga och attityder till specifika skogsbruksmetoder. För det är ju så att mer generella värden och värderingar tenderar att vara mer stabila över tid. Det är inte sånt som ändras så fort. Medan attityder till specifika fenomen kan förändras ganska fort som ett resultat av förändringar i samhället exempelvis. Och därför tyckte vi att det var viktigt att titta på både och i det här projektet. Och vi ville också inkludera både Sverige och Tyskland för att få två helt olika kontexter. Det är olika skogliga kontexter, olika erfarenheter av skog över tid. Men också olika samhälleliga kontexter med skillnader i debatter och så vidare. Och i och med att vi kan få en bild av hur skillnader mellan de här länderna, kontextskillnader mellan de här länderna kan påverka värderingar och attityder idag, så kan det också ge någon slags förståelse för hur det här kommer att se ut i framtiden också. Lite kort om de svarande. I Sverige så drog vi ett slumpmässigt urval från den svenska befolkningen. Och baserat på sociodemografiska faktorer så är det relativt representativt för befolkningen, men något äldre exempelvis. I Tyskland finns det inga sådana här nationella register, så där fick vi välja slumpmässigt från olika kommuner i Tyskland. Vi försökte sprida ut det lite så vi får en variation. Så det finns alltså vissa sociodemografiska skillnader mellan de här två samplen som vi sedan jämför. Men även om man kontrollerar för dem så kvarstår de skillnader i värderingar och attityder som jag kommer att visa på här. Ja, skogen kan ju användas då på en rad olika sätt. Och vi frågade allmänheten vilka ändamål de tycker att vi ska använda skogen till. Och det visar ju sig då att miljövärden, bevarande, skyddande av natur och urskog, sådana värden är absolut viktigast för allmänheten. Även rekreation kommer väldigt högt upp enligt dem. Det betyder dock inte att till exempel virkesproduktion är helt oviktigt. Det har också en viss roll. Däremot om man tittar på biobränsleproduktion specifikt så uppfattas det som lite mindre viktigt av allmänheten i både Sverige och Tyskland. Tittar vi lite grann på skillnader mellan länderna så kan vi se att i Tyskland betonar man miljö och rekreation mer än man gör i Sverige. Och i Sverige betonar man produktion, även biobränsleproduktion och turism mer än den tyska allmänheten. Och vi kan även se till exempel om man tittar på specifika skogar som tätortsnära skogar, så är fortfarande miljövärdena det absolut viktigaste. Även trots i den skogen så kan man ju säga att då blir ju rekreationsvärdena viktigare än produktionsvärdena, men miljövärdena är alltid i topp. Vi vill också veta om allmänheten tror att man kan använda skogen till olika ändamål samtidigt. Som vi pratade om tidigare så kan det ju bli en dragkamp här om hur skogen kan komma att användas. Så är det faktiskt möjligt att göra detta, frågade vi. Och satt ihop lite olika typer av ändamål. Och vi kunde ju se då att använda skogen till både bevarande och rekreation, det uppfattas
helt möjligt. Det finns inga tydliga konflikter mellan det, upplever man. Även bevarande och virkesproduktion är inte heller speciellt konfliktfullt. Speciellt inte i Sverige. Störst risk för konflikt finns dock enligt allmänheten då, mellan bevarande och biobränsleproduktion. Så där tycker man nog att det kan bli lite problematiskt. Ser vi på skillnaden mellan länderna så är det så att i Sverige så upplever man det som mer möjligt att använda skogen till en rad olika ändamål samtidigt jämfört med allmänheten i Tyskland. Och attityder då till lite mer specifika skogsbruksmetoder. Där är skillnaderna mellan de här samplen betydligt större. Vi kan till exempel se att i Sverige tycker man att det här med gallra är väldigt positivt. I Tyskland är det som man tycker bäst om att lämna döda träd och ris i skogen. Och där finns det också tydliga skillnader mellan länderna. När det gäller de här mer produktionsinriktade åtgärderna, avverkning av stora områden med återplantering, alltså det vill säga en form av trakthuggesbruk, och även snabbväxande trädslag, så rankas de som mindre positivt då i allmänheten, både Tyskland och i Sverige. Men jag ska också säga så att det här är ju medelvärden, och i det svenska samplet, i den svenska allmänheten, så finns det en viss polarisering när det gäller attityder till exempel trakthyggesbruk. Där finns det liksom en tredjedel som är positiva, en tredjedel som är negativa och en tredjedel som är någonstans i mitten, mer neutrala. Och samma polarisering finns faktiskt just i det svenska samplet i relation till att lämna döda träd och ris i skogen. Ja, den stora frågan då. Hur vill allmänheten att skogen ska skötas i framtiden? Ja, vi kunde i den här studien se att det är miljövärden och till viss del även rekreation som är det viktigaste för allmänheten. Och man kan ju då se att både i allmänheten i Tyskland och allmänheten i Sverige så finns det någon slags gemensam syn på skogen. Det är det här som är viktigast för dem. Men vi kunde ju också se skillnader, framförallt i relation till de här specifika skogsbruksmetoderna som skulle kunna härledas till skillnader i skoglig och även samhällelig kontext som har gjort att vi ser lite olika på de här skogsskötselmetoderna. Men även i relation till biobränsleproduktion, hur viktigt det är. I Sverige var man ju betydligt mer tyckte man att det var ett viktigare värde jämfört med allmänheten i Tyskland. Och det är ju så att vi kan ju inte idag säga vilka värderingar och attityder som kommer att finnas i framtiden. Det är liksom inte möjligt. Men det man kan tänka sig är att med andra erfarenheter av skog, som ett resultat av alla de här samhällsförändringarna som pågår, men även hur vi pratar om skog och debatterar kring frågan, så kan jag tänka mig att framförallt attityder till skog och skogsskötsel kommer att förändras över tid. Det är någonting som pågår hela tiden. Och jag skulle också kunna påstå då, för att skogsskötselmetoder ska vara acceptabla i framtiden, så bör de vara i linje med de värden som allmänheten tycker är viktiga. Så det här med att ta hänsyn till miljövärden, även om skogen då kanske används för produktion. Och det här kanske är då extra viktigt om man pratar om att använda skogen för biobränsleproduktion. Att man verkligen tar den här hänsynen till miljövärdena som allmänheten tycker är viktiga. För att de ska acceptera det sättet att använda skogen. Så. Jo, alltså vad, har du någon uppfattning om varför biobränsle verkar ligga lite risigt till? Jag skulle väl gissa att det handlar om hur det debatteras. Att man pratar mycket om att det skadar biodiversiteten och att människor då kopplar det till någonting negativt snarare än någonting positivt. Så man kopplar inte biobränsle till positivt för klimatet, om jag säger så? Nej, jag tror inte det. Om man tänker för ett par år sedan när man diskuterade den här frågan mycket i media, ja, så handlar det ju mycket om att vi förstör skogarna. Vi rensar ut skogarna och förstör dem. Sen att det nu mer och mer kopplas till en lösning på klimatproblematiken, det kan ju komma in senare. Men jag tror inte än att det riktigt har slagit igenom.
Jag vet inte vad ni tänkte när ni satt och lyssnade, men jag tänkte så här, hur mycket ska man bry sig om allmänheten? Alltså det är en befogad fråga. Alltså hur mycket ska... Jag kan också formulera frågan så här. Ska man bry sig om lika mycket om Jönsson som bor på Kungsgatan i Umeå, för att inte vara fördomsfull, som en aktiv renskötare som verkligen lever på skogen? Förstår du? Har du någon uppfattning? Har ni funderat kring det där någonting? Alltså det här är ju en bild av allmänheten, ett slags tvärsnitt av befolkningen i Sverige. Ja. Här ingår ju till exempel 11% som bor i ett skogsägande hushåll till exempel. Så det intresset finns med och även andra små intressen. Men det är liksom att få en bild av, tycker jag, vilka värderingar och attityder som finns i samhället idag. Mm. Och om man är politiker så bör man ju kanske ta hänsyn till detta. Tycker du? Ja, det tycker jag. Det kan jag hålla med om. men liksom det är klart att man ska ju se det, tycker jag, som en helhetsbild. Det här är allmänhetens bild. Och de är ju kanske inte insatt i alla delar utifrån produktion och andra särintressen. Så det måste man ju också plocka in. Men det här är en bild av alla de delarna. Men alltså, jag satt och tänkte lite på så här, kan det, om du pratar väldigt mycket om framtid och värderingsförskjutningar och sådana saker. Kan man i framtid tänka sig att en allt kraftigare urbanisering, så att säga, gör det knepigare att använda skogen som en slags produktionskälla, och du vet allt det där? Ja, så kan det väl bli. Men när det gäller alltså allmänheten och synen på skogen, så tror jag ju definitivt att den kommer ändras i och med att vi blir allt mer urbaniserade. Men sen som sagt var, allmänhetens perspektiv på det hela är ju en pusselbit som ska ta hänsyn till. Och sen så får man ju då lägga till alla andra perspektiv det. På det. Vill du komma till tals? Ja, vänta. Du ska... Så det hörs. Jag håller i mikrofonen. Men jag tänkte på, det är lite intressant att man är så negativt inställd till biobränsle. Ja. Men man var lite mer intresserad av, alltså det var mer okej med virkesproduktion. Men det är ju det där bygger lite grann på en missuppfattning, tror jag, att i Sverige sker ju ingen direktavverkning av biobränslen, nästan. Det är lite husbehovshuggning fortfarande av björkved i Småland möjligen. Men alltså, utav de 130 terawattimmar av biobränslen som vi har i Sverige, så kommer 85% från skogen, och utav det är nästan alltihopa, eller 99% är biprodukter ifrån produktionsskogsbruket och skogsindustrin. Det är lite intressant i sig att allmänheten har den, alltså gör någon sorts annan koppling. Det är ju ingen som hugger biobränslen. Alltså jag kan ju tänka mig att, jag menar, när det handlar om virkesproduktion, det är ju något vi känner till. Vi vet kanske lite mer kring vad det innebär. Biobränsle är ju mer nytt, och är det då så att man i debatten har pratat om det på ett speciellt sätt, att det innebär det här och det här och det här, då kan ju allmänheten få den bilden att det är ett problem snarare än någonting annat. Tack så mycket. Varsågod här. Får jag bara fråga då? Säg vem du är. Carina Håkansson, Skogsindustrierna. Biobränslen. Fanns någon definition på vad det är för någonting? För du ställer ju frågan utifrån din kunskap, men vad har allmänheten för kunskap om vad det är? Alltså, ser man en energiskog framför sig på en åkermark? Är det det man tänker på, eller tänker man på... Och jag vet att Preem till exempel, som har haft stora annonskampanjer där de har visat en jättevacker tallskog, har fått en hel del kritik från allmänheten, därför att man tänker så här, men man kan ju inte göra bensin av de här fina träden. Alltså vad har funnits i deras sinnesvärld? Hur ska vi tolka resultatet? Jag har ju ingen aning om vad som finns i deras huvuden. Det kan jag inte svara på. Men om man pratar om... Det är ju begreppet. Vi har inte haft någon bild eller någonting sånt. Man kan ju använda olika sätt att förmedla det man frågar om. Vi har inte frågat om någon bild eller så här ser det ut. Vi hade ju till exempel snabbväxande träd också. Men vi hade inga bilder, utan det var verbala beskrivningar av det här. Så det är ju de kopplingar som du gör då till det begreppet som vi beskriver. Här tar vi en sista frågeställning. Jag håller mycket. Ingegerd Björklund heter jag. Jag skulle vilja ställa en fråga när det gäller miljövärden. Det är ju också en definitionsfråga när det gäller begreppet. Och jag undrar hur allmänheten ställer sig till naturreservat kontra miljövärden. Alltså här frågar vi ju dels om att bevara växter och djur. Och ett typ av miljövärde som vi frågade om. Men också skyddande av naturskog och urskog som ett annat typ. Och de här är väldigt, de får bli högt värderade båda två.
Så för allmänheten är båda de här aspekterna väldigt viktiga. Då sätter vi punkt där. Tack så mycket. Mm. Och då ska det bli mikrofonbyte och då går mikrofonen över till Camilla Sandström, statsvetare på universitetet i Umeå, pratar om visioner visar vägen, men hur kan de nås? Jag hade bytt titel på min... Vad sa du? Ja, förlåt mig. Det blev fel, så här är titeln. Jag körde med en sån där omodern titel. Morot eller piska, visioner för framtidens skog och vägen dit. Så ska det vara. Nu blev det rätt. Mm. Tack. Varsågod. Jo... bilden av framtiden eller den önskade framtiden, visionen, det är ju någonting som spelar en väldigt viktig roll som vi har varje dag den här veckan för politiska partier, för företag, för intresseorganisationer och så vidare. Och anledningen är ju att de är en vägledning för att fatta beslut idag för att man ska på sikt kunna nå den där visionen som man har. Och därför så är de ju då ett viktigt redskap för beslutsfattande, som jag sa. Men också för att veta att man faktiskt gör saker och ting rätt. Och för oss forskare så är ju då visioner väldigt intressant att studera. Eftersom de då ger ett tillfälle att identifiera likheter och skillnader mellan olika aktörer. Mellan olika intressen som finns på den politiska spelplanen. Vilka värderingar som ligger till grund för olika önskvärda framtider. Men inte minst också hur man faktiskt vill styra framtiden. Och vi i Future Forest tog då tillfället i akt och bjöd in ett antal olika organisationer som har beröring med skogen. Och istället för att bunta ihop alla i en enda grupp så delade vi in dem i fyra olika grupper. På basis av en idé om att vi trodde att några grupper hade mer lika visioner än andra grupper. Och de fyra grupperna det är då som vi har kallat biomassa och bioenergi. Som består av stora och små skogsägare. Naturvård som består av naturvårdsorganisationer och myndigheter med ansvar för just de frågorna. Samiska verksamheter som består av olika intresseorganisationer kopplade till rennäring, jakt och fiske. Och sen en grupp som vi kallar för lokal utveckling och rekreation som består av organisationer och intressen som är kopplade till friluftsliv, jakt och fiske och därtill hörande myndigheter. Och vi har använt en lite speciell metod för att kunna få fram de här visionerna och för att också kunna liksom kapa förtöjningarna till nutiden. För det är också väldigt viktigt i det här att man inte, när man ska ta fram visioner, att man också har en förmåga att faktiskt titta väldigt långt fram i framtiden. För att inte bli så bunden av nutiden. För det innebär också att man kan få fram mer innovativa eller mer, mer fria diskussioner om hur framtiden skulle kunna se ut. Och den här metoden kallas för backcasting. Och det man gör då det är att man fokuserar på en väldigt... avlägsen framtid, i vårat fall 2054. Och sen går man då steg för steg tillbaka i den här processen till nutiden för att då försöka identifiera olika delmål men också olika styrmedel. Och på basis av det här så kan man då fatta i nutid olika strategier och beslut som leder framåt då till den där framtiden. Och jag kommer idag inte att prata så mycket om de här visionerna. De finns i ett antal utmärkta rapporter att läsa om ni är intresserade av det. Utan jag tänkte fokusera mer på de här som är lite närmare i nutiden. Eftersom vi då kan anta att de kanske har viss inverkan på utformningen av vår skogspolicy. Och när vi tittade på de här olika grupperna då, så hade vi i ganska hög utsträckning rätt när vi utgick ifrån att de här fyra grupperna skulle kunna enas om olika visioner. I alla fall utom ett, det sista fallet där. Jag ska komma tillbaka till det. Men om, nu vet jag att några av er inte kommer att se det här. Får jag möblera om lite grann? Därför att det här är längst ner på bilden. Inte helt oväntat så vill till exempel den här gruppen, biomassa och bioenergi, fokusera på skogen som klimatnytta. Man vill öka förtroendet för skogsråvaran för att på så sätt kunna jobba mer mot och substituera till exempel, som vi har varit inne på här tidigare, bygga mer i trä och annat.
Naturvårdsgruppen har naturligtvis ett väldigt starkt fokus på att skydda skog. Man vill i ett första skede år 2020 kunna skydda 20% av skogen. Man vill också vidga produktionsbegreppet så att det inte bara handlar om till exempel produktion av timmer och andra träprodukter utan också andra ekosystemtjänster. När det gäller de samiska verksamheterna så handlar det ju i väldigt stor utsträckning om att erkänna de samiska rättigheterna och att på olika sätt skapa förutsättningar för att göra rennäringen självbärande. Och det handlar också om att erkänna andra typer av verksamheter som till exempel jakt- och fiskerättigheter inom ramen för det här. Sen den här sista gruppen då, lokal utveckling och rekreation. Och den här gruppen, de lyckades inte enas om en vision utan de splittrades i två versioner. Och det handlar delvis om det vi var inne på här just i slutet av Louise föredrag om att det finns urbana och rurala värderingar som krockar. Och där den ena gruppen då kanske utgick mer från de urbana värderingarna och nyttjandet av markerna med stöd av allemansrätten. Och här fokuserade man väldigt mycket på att man vill inventera sociala värden för att de ska kunna tas med in i skogsvårdslagstiftningen och i olika dialogprocesser. Medan den andra gruppen då, som kanske hade ett mer ruralt fokus, de hade en önskan eller en vision om att mer av trä eller av det man kan få ut av skogen ska stanna på landsbygden. Och det vi också har pratat om tidigare här under dagarna. Så att, och önskan från både nuvarande och före detta landsbygdsminister att skogen ska kunna leda till landsbygdsutveckling. Och det här är ju som sagt, som jag var inne på, föga förvånande. Man företräder sina egna intressen och det ska ju intresseorganisationer göra. Man lyfter fram olika typer av ekosystemtjänster som man vill prioritera. Men ett annat mönster som också framträder här, det är ju att alla de här grupperna utom en också lyfter fram att man vill se en förändring på något sätt i skogsvårdslagstiftningen. Här pratar man om att man vill legitimera skogsvårdslagstiftningen. Här pratar man om att man vill integrera skogsvårdslagstiftningen, framförallt med miljöbalken. Här pratar man om att man behöver revidera skogsvårdslagstiftningen och här att den behöver moderniseras. Så alla har någon typ av, man har identifierat att det finns ett problem med dagens skogsvårdslagstiftning med utgångspunkt ifrån de ekosystemtjänster som man företräder och de intressen man företräder. Och det här gör ju att det här blir ju då väldigt intressant med tanke på alla de olika processer som pågår nu när det gäller den skogspolitiska utvecklingen. Skogspolitik är ju inget statiskt utan det är ju någonting som ständigt är i förändring. Man pratar kanske snarare om en policyprocess. Alltså att en process som ständigt pågår där man fyller på och drar ifrån. Och även om man har sagt nu i till exempel den här senaste utredningen som också har varit uppe under dagen att portalparagrafen står fast så finns det ändå åsikter förstås om vad man ska fylla den här portalparagrafen med. Vad är det för någonting som är, eller egentligen är det kanske någonting som vi har jobbat med ända sedan 1993 när den fastställdes. Vad ska de här målen egentligen stå för? Vad ska innehållet vara? Men inte minst, hur ska man nå dem? Och det är här som det uppstår en intressant skillnad också när man tittar på de här olika grupperna. Och det är när man tittar på vilka styrmedel man vill använda. Vill man använda lagar och regler? Vill man använda ekonomiska incitament? Eller vill man prata om information och dialog? Och i ganska hög utsträckning så har vi ju i nuläget fokuserat ganska hög utsträckning på information och dialog. Inte minst med stöd av nationella skogsprogrammet. Men när vi tittar på hur de olika grupperna positionerar sig i förhållande till de olika styrmedlen så blir det ganska tydligt att några vill ha mer styrning. Några vill ha en starkare regler, mer detaljerade regler för att på så sätt gynna till exempel naturvård, samiska rättigheter eller rekreation. Medan andra grupper då hellre ser ekonomiska styrmedel för att kanske gynna substitution eller annat. Eller mer av dialog för att få till stånd förändring och för att då gynna olika intressen.
Och ett resultat från den här studien då, som vi har tittat på, det är ju att flera av de här grupperna som vi har undersökt, och de här representanterna för olika, för ett 40-tal olika intresseorganisationer, gärna skulle vilja se över skogsvårdslagen och innehållet i skogsvårdslagen. Och det innefattar också, det kanske inte innefattar just själva grundfrågan, de här två målen som vi har, jämställda målen i skogsvårdslagen, även om det också berörs av några av grupperna. Utan det är innehållet i dem som man vill justera eller modernisera eller ta hänsyn till. Och det innefattar också delade meningar om vilka styrmedel man vill använda. Det vill säga om det är staten som ska ha en starkare roll eller om det är enskilda intressen, certifieringsorgan eller annat. Så synen på styrmedel är också någonting som är viktigt att förstå. Om det är så att man ska förstå hur olika grupper förhåller sig till varandra. Och det innefattar också föreställningar om människors, alltså hur man kan påverka människors beteende. Och hur det i sin tur då kan leda till att vi når de mål som är fastställda i skogsvårdslagen. Och bara för att gå tillbaka till den här bilden. Så det här är ju ett sätt att kartlägga hur olika attityder och värderingar förhåller sig till varandra. Och ska man då kunna nå kompromisser eller nå överenskommelser, så kanske man också måste hitta liksom en mix av det här. Man måste förstå vilka styrmedel som kan bidra till vad. Och det här är en fråga som sällan tas upp på dagordningen. Vi såg i den här senaste utredningen nu som så pekar man på att det behövs en översyn av styrmedel i klimatfrågan. Men man säger inte vilka de är. Och det här är något som berörs alldeles för sällan i policyutvecklingen. Alltså att man har starka, man kanske har visioner, idéer, men man kopplar sällan samman med dem i hur politiken faktiskt ska genomföras. Tack. Tack så hemskt mycket. Jag tänkte på förra seminariet vi lyssnade på. Då hade vi både en nuvarande och en före detta landsbruksminister som verkligen talade otroligt mycket om behovet av skogsägarens frihet, kan man kunna säga. Mm. Och du pratar om, ja, du pratar inte om styrmedel, du pratar om dem som pratar om styrmedel. Mm. Alltså det verkar lite svårförenligt det där. Hur ser du på det? Ja, det handlar ju helt och hållet om de här olika synsätten på, alltså hur man kan, vad som leder fram till resultat. Mm. Om det är så att man måste boxa in och reglera mer, eller om man kan med information, dialog, dialogprocesser och så vidare leda, komma fram till olika mål. Och jag tror att när det handlar om väldigt specifika frågor, körskador eller annat, där man har liksom folk involverade i en frågeställning och där man kan se resultat ganska direkt, då tror jag att de här dialogprocesserna är jättebra. Därför att då kan man också tillsammans sätta upp ett regelverk kring det här. Men jag tror att det kan vara, när vi, som vi pratade om under förra seminariet, när det gäller det här med klimatanpassning och att kanske att vi måste ställa om och få fler att producera skog för klimatets skull, så är det ju en kostnad som den, eller vem ska stå för kostnaden så att säga, vem ska ta risken? Ja, idag är det ju den enskilda markägaren som får ta den stora risken, och det är kanske inte alla som är beredda att göra det. Det handlar också alltså om en balans mellan frihet under ansvar, men också en balans mellan styrmedel och lagstiftning, om man säger så. Förstår du vad jag tänker? Man kan ju åstadkomma saker genom att bestämma, så ska du jädra dig med att göra, men man kan också åstadkomma det genom att subventionera. Jag vet inte hur man uttrycker absolut, det. Absolut, ja. Absolut. Men frihet under ansvar, det innebär ju egentligen att markägaren ska följa lagen, och sen ska markägaren vara beredd att göra saker utöver lagen. Mm. Och en del vill liksom utvidga det här lagutrymmet så att man verkligen ser till att alla gör det som lagen föreskriver. Lena Ek vill ställa en fråga. Först, jag är inte vant med att du håller mikrofonen. Nej, jag vet. Första frågan är ju då hur de här grupperna ser på äganderätten. För det avgör ju väldigt mycket vad man tycker. Och det andra är ju den historiska kontexten. Jag har faktiskt pluggat skogslagstiftningens historia som jurist en gång i världen, och det finns ju förskräckliga exempel på när staten verkligen gick in och kopplade greppet runt hur det skulle se ut i skogen.
Och då fick man ju för sig att vi skulle inte ha lövträd, och så fick man spruta bort med hormoslyr och fick böter om man inte högg bort björken och sådär, va. Och för mig så är ju mångfalden, garanterar ju också biologisk mångfald. Så då frågan är, finns det några, något i det här materialet som liksom tar upp den diskussionen? Om äganderätten, ja. Och om mångfaldsfrågan. Mm. Mångfald av ägare, biologisk mångfald. Absolut, och det är ju någonting som återkommer väldigt ofta, just att vi har en variation av markägare. Men vi har ju också andra studier som visar att eftersom vi har den industri vi har och eftersom vi har de virkesköpare vi har, så finns det också en styrning därifrån som gör att vi får en likriktning. Och då säger jag inte över hela landskapet, men det finns idéer som liksom leder också till att vi får en större likriktning i landskapet. Och det här är något som skulle behöva studeras och liksom mer på djupet för att man skulle kunna fundera eller få mer svart på vitt där. Förlåt. Får jag bara svara på den där frågan om äganderätten? Självklart. Det är en jättestor skillnad i materialet, och jag tycker att det återspeglar synen på äganderätten i samhället i stort. Precis som i politiken i stort så finns det i det här materialet också. Men du, jag måste fråga, det där, innan jag släpper det måste jag ändå fråga. Det kommer ju ständigt upp på något vis när man diskuterar skogen, inte minst här. Det är äganderätten. Lena och Eskil Erland som tog upp. Är det någon på gång så att säga? Är det någon förändring på gång? Varför snackas det så mycket om det? Ja, jag tycker mig se att det är en förändring på gång. Inte minst så har vi ju hela Århuskonventionen. Just det. Som ju förstås, beroende på hur vi implementerar den, kommer att påverka ägandet. Men sen så, ja, det vi har varit inne på, den här urbaniseringen. Att fler och fler bor inte på sin fastighet längre. Man kanske har en helt annan syn på ägande. Alltså det är också en sån sak som påverkar, kanske inte äganderätten i sig, men brukandet av skogen. Så absolut. Okej. Vet du, jag måste säga tack för tiden. Och tack så hemskt mycket för det. Och sen så säger jag så här, att ni som vet att ni är med i panelen, välkommen upp. Får se. Nu är vi 1, 2, 3. Nu är det. Vet ni, kan vi göra så här bara, så att alla är med och så att det blir rätt. Vi gör en supersnabbare namn och varför ni är här ungefär. Och då börjar vi där borta. Ja. Jo, nu är jag med. Tack så mycket för att jag fick en mygga. Det måste innebära att jag får tala extra mycket då kanske. Nej, det är också helt välkommen. Ulf Silvander, Svenskt Friluftsliv, en paraplyorganisation för friluftsorganisationerna i Sverige. Mm. Jag försöker prata högt då. Jenny Karlsson, verksamhetschef för Svenska Samernas Riksförbund, men också ordförande i Svenska FSC. Mm. Lena Ek, nu för tiden ordförande i Södra Skogsägarna, som har 50 000 små skogsägare som medlemmar. Och en stor industri också. Mm. Herman Sundqvist, jag är generaldirektör på Skogsstyrelsen. Carina Håkansson, vd Skogsindustrierna, en branschorganisation för massa, papper och sågverk. Och Södra är till exempel med. Mm. Linda Berglund, Världsnaturfonden, en stor global naturvårdsorganisation. Jag är skogsexpert där. Okej. Okay. Hörrni, jag vill inte ha den. Jag har försett mig. Vi är ju många i panelen. Vi har få mikrofoner. Jag tänkte göra det lite så här. Att jag ställer ett par frågor så går vi lite runder nästan lite fram och tillbaka. Sen får ni gärna hoppa in i varandra och det får naturligtvis ni också göra. Men om man skulle börja helt enkelt med. Vi har ju hört en massa visioner, en massa funderingar och tankar som både är lugnande och oroande antagligen tycker. Och jag tänkte bara höra, om vi vill göra en snabb genomgång. Hur upplever ni det här? Stämmer det med er verksamhet eller känns det hotfullt? Eller hur känns det i förhållande till er verksamhet? Ja, du får börja. Jag tycker faktiskt att väldigt mycket av det vi har hört stämmer mycket väl med den bild som vi har av flera av de här forskningsstudierna. Att vi kommer att behöva mer biomassa, att skogen ska brukas för att göra klimatnytta. Att allmänheten anser att rekreation och naturvård eller miljöbitarna är de viktigaste sakerna. Så det är väldigt mycket som stämmer med min bild tidigare. Men känns det bra det då? Ja, det känns i alla fall inte överraskande. Sen tycker jag att det svåra i det här känns på något sätt ändå att hur ska det jag känner svårast för, det är hur ska ni hjälpa mig att skapa förtroende för att den här forskningen verkligen har kopplat sig fri från nuläget idag.
Därför där känner jag nog att det är väldigt mycket av det vi hörde som faktiskt ändå är... Man har gjort förutsättningarna framåt baserat på hur det faktiskt men alltså, ser du ut säger, idag. Alltså, det här är allvarligt, men det är viktigt. Alltså, du litar inte riktigt på vad du hört till. Jo, jag litar på det, men jag känner mig osäker om hur ska jag verkligen känna säkert att man har lyckats koppla sig fri om det ska vara framtidsstudier som har med en ambition att verkligen ha kopplat sig loss från nuläget och vara någonting helt nytt om hur framtiden faktiskt ska bli. Där känner jag fortfarande att det skulle behövas lite mer kött på benen, därför att väldigt mycket är ju med frågeställningar till allmänheten till exempel, där man frågar hur allmänheten idag vill att framtiden ska bli. Då är det ju fortfarande baserat utifrån idag. Lena, och sen du, varsågod. Jag tycker att det pekar väldigt mycket här på att skogen har potentialen att stå för en del av lösningarna på de stora globala problemen. Och FNs nya hållbarhetsmål, det är ju tre ben. Det är ju ekonomisk hållbarhet, social hållbarhet inte minst och miljömässig hållbarhet. Det som jag saknar här, eller det här som jag hört idag, det är liksom några pusselbitar. Men jag tycker inte det är den totala bilden. Och framförallt så vill jag komma tillbaka till det här med substitutionen, alltså skogens trippelnytta, den tredje nyttan. Att ersätta fossilprodukter, råoljebaserade produkter med biobaserade produkter. Man pratar mycket om bränslen. Och där kan man ju fundera över då, därför att det är klart att gröna bränslen i bilarna är jättebra. När Prim springer ut och säger liksom för massa pengar att här är Evolution Diesel, så är det ju skogsägarna som står för Evolution och Prim för diesel. Det ska man ju vara klar över. Sen så kläder är väl kanske det största exemplet som jag tycker. Om man nu pratar om tredje nyttan då. Jag går ju runt nu och kollar på vad folk har på sig. Inte i stil utan i material. Därför att 75% av världens textilier är råoljebaserade. Det kan inte fortsätta så om man tittar på mikroplastproblematiken och hur det ser ut i våra världshav. Vi måste ha nedbrytbara produkter. Och det tror jag kommer att göra att det blir en väldigt stor efterfrågan på fibern. Mycket större än vad de här bilderna visade. Och det tror jag är nyttigt. Och SLU har ju visat att den svenska skogen innehåller mer volym och mer gammelskog än någonsin tidigare. Och det är en väldigt god utveckling. Men vi lär oss använda det vi hugger på ett mycket bättre sätt. Och den biten, alltså innovationsbiten, saknar jag. Och den tycker jag är den mest spännande. Okej, varsågod. Jag håller med om det som Louise sa och det som Camilla sa. Ni är så himla överens. Vad ja, trevligt. Det tycker jag är jättebra. Men jag håller inte med om det som kommer från IASA. Den här fina modellen som heter klustrade kvantitativa modeller. Hur många av er vet vad det är för någonting? Jag vet nej, men inte. Det är ju bara en titel. Du såg ju vad hon berättade. Precis. Ja, men då är det ju så att en sån här avancerad modell, den tar ju hänsyn till vissa saker. Och i det här fallet så var det hur kan skogssektorn bidra till att klimatmålen nås? Men det är ju skogssektorn. Vad händer i resten av samhället? I dagsläget så har vi en verkningsgrad på solceller på 16%. Vad händer när den är 32%? Gäller inte den här prognosen då längre? Kan man men vad ska jag dra för slutsats av vad du säger? Menar du att just nu i detta ögonblick överdriver man skogens betydelse i förhållande till klimatet? Man kan göra det vad det gäller att substituera. Ja, men gör man det? Tycker att upplevde du det här så? Nej, alltså? Men jag säger att man kan göra det om substitutionen blir att man tar el istället. Just det. Varsågod. Ja, men jag tänkte på din första fråga, det här med om det vi hör oroar. Och det som ja, hur stämmer? Ja, visst. Ja, det stämmer. Det gör det, för det ser vi redan kanske idag. Att man upplever att det är ökad efterfrågan. Men det som oroar mig, det är ju det faktum att för oss så handlar ju det här om en resurs som är nödvändig för våra djur, för renen. Och lite grann så, vi såg ju ändå en del inslag i de här slidesen om samiska rättigheter och bruk för renskötseln. Men det är ju en sån del som nästan alltid försvinner. För någonstans, Lena Ek pratade om social hållbarhet. Och det är ju också så att en ökad produktion, upplever vi, kan ju också slå ut förutsättningarna. Eller inte slå ut, men i vart fall förändra och försämra våra förutsättningar att bestå. Men det som sades nu här då, kommer du ha hjälp av det? Jag tycker väl att, det måste man väl ändå säga. Att vi
hoppas att ja, vi kan ha hjälp. Vi vill veta liksom hur forskningen tas emot. Det är det vi är lite ute efter, så att säga. Nu ska du få en liten kommentar. Sen är det din tur, sen är det din tur och sen är det din tur. Så ja, är det. Apropå den här globala undersökningen, så om man reser i Brasilien och Argentina som jag gjorde i höstas, så ser man hur jäkligt det ser ut. För det är inte bara det att man hugger ner regnskogen, skog som behövs biologisk mångfald, den behöver vara kvar. Men de områden som historiskt sett där regnskogen är borta, misskött något vansinnigt. Det får bara genom frö, vinddrivna frö, så kommer en slags mellanting mellan vass och gräs. Och det är en enorm jorderosion. Det är gigantiska ytor. Timma efter timma man sitter i plan och flyger över ser det ut på det viset. Och där går de här utsvultna korna som kallas för brasiliansk naturbeteskött och knappt tar sig fram, för det finns ingen näring i det här vassgräset. Alltså om man gör som i de nordiska länderna, återplanterar på de här områdena, man kan regnskogsplantera, så får man helt annat klimat, man får jobb och man får mat och man löser rätt många problem. Så att det finns en policybrist i många av de här stora länderna som förr hade gigantiska skogsområden, som är katastrofal faktiskt. Mm. Varsågod. Du avtvingade en av föredragshållarna här att det var en huggsex om skogen på gång. Ja, vad bra formulerat tycker jag. Ja, lysande formulerat. Ja. Men det finns ju en negativ laddning i begreppet huggsexa. Men om man vänder på det, det är att ingen överhuvudtaget är intresserad av skogen. Och det tror jag skulle vara riktigt farligt. Men en annan sak som jag tog fasta på i föredragen, det var från Louise här, att det är en polarisering i de svenska enkätsvaren. Och det tycker jag är ganska olyckligt. Och det är någonting som jag tar med mig för framtiden här. Min bild, och jag kopplar lite grann till Lena här, det är att det svenska sättet att sköta skogen är föredömligt ur ett internationellt perspektiv. Och att diskussionen som vi bör ha i Sverige är snarare hur ska vi kunna göra det ännu bättre i Sverige. För det är inte samma sak, bara för att det är föredömligt i Sverige är det inte alls på något sätt samma sak som att inte vi kan förbättra oss i alla delar här. Och den här polariseringen, den oroar mig särskilt när vi lyfter blicken internationellt. Men du, får jag stanna? Vänta ett ögonblick. Vi stannar upp för det där uttrycket huggsexa som kanske inte var så himla lämpligt. Men i alla fall, när jag jobbade som ung nyhetsreporter, det började vara rätt många år sedan, då var det verkligen ingen tvekan om att det var en dragkamp om skogsråvaran mellan skogsindustrin och vad det nu var för någonting. Och det hör man så lite av nu, trots att jag upplever det som att skogen så att säga har anledningen att gå åt fler håll. Är det så att det är inte en dragkamp om råvaran nu som jag upplevde att det var på den tiden? Nej, men du är skogsstyrelse. Nu vill jag höra. Nej, jag tycker att det är en dragkamp om vad skogen ska använda. Ja, men dragkamp, skit i det ordet då. Alltså, ja, men räcker den till alla intressen? Säg så då. Ja, det är ju en väldigt spännande fråga. Ja, men det är ju fråga. Samma sak. Det ja, det jag skulle säga att om vi inte tänker oss för hur vi gör det på ett bra sätt, ja, då räcker det inte till alla intressen. Men att säga att nej, skogen räcker inte till att göra en väldigt massa nytta, det vore ju att abdikera och ge upp, och det skulle jag aldrig göra. Nu är det inte. Jag sa att du... Ja. Jag ber om ursäkt. Det är roligt att du vill vara med. Så det är helt nej, men det finns flera kopplingar. Dels din fråga om det här, vad som oroar, och den kopplingen till att du säger att det är ingen som bryr sig. För faktum är att den här forskningen som vi har fått presenterad för oss idag, den är ju jätteintressant. Men det ska bli väldigt intressant att se vad som har hänt när man har gjort om de här studierna. Alltså hur har allmänhetens värderingar, attityder, ja, hur förändras de över tid? För på något sätt så är det då vi får någon slags inriktning om vart vi är på väg. Mm. Vi gör ju själva en rad mätningar i skogsindustrin och har gjort i många år. Och tittar man sedan 2010 så kan vi se att när vi frågar allmänheten om de tycker att skogen sköts bra eller dåligt, så ser vi att det är 16% som har liksom ingen åsikt överhuvudtaget om det. Och när vi frågar om natur, om jag tar bra hänsyn till växter och djur, då är det 25% som säger att de har ingen aning. Det vill säga, den här okunskapen och glappet i kunskap om skog, det är ju en otroligt, det är en oro för mig. Mm. För vad händer då med politiken? Vilka det är ändå väljare som styr politiken? Så här känner jag att det ska bli jättespännande att se när den här forskningen återkommer och man kan se förändringar och trender över tid. Kan du inte fortsätta att filosofera lite där? Om du talar om okunskap på det sätt som du gör, samtidigt som man har en känsla av att allmänheten kommer att få ganska stort inflytande vid skogen. Vad kan man säga om det då?
Ja, det är ju oron. Det är det jag menar, är oron. Att om vi har en stor okunskap, en ökande, om det också visar sig att vi har en ökande okunskap över tid, då blir ju skogen för det första en icke-fråga för politikerna. För de kommer inte att tycka att det är något viktigt att ha politiska ståndpunkter när det gäller skogspolitik. Mm. Vi behöver ju ha en kunnig allmänhet om skog. Och sen är det alltid så över tid att skogsbruket och allmänhetens syn på framtiden har ju verkligen påverkat skogsbruket. Jag backar tillbaks till den här tid som du refererade till, 70-talet. Ja, nu tog du i mig något. Jag är inte så... Men okay. Nej, 60-talet, nej förlåt. Nej, det är helt okej. 70-talet. Ja. Alltså då fanns det ju ingen framtidstro i skogsindustrin. Nej. Man planterade ju igen hyggorna efter sig naturligtvis, men man satte jätteglest. Man tog bort allt löv. Och vad berodde det på? Jo, Brasilien var det stora hotet och man trodde inte att det svenska skogsbruket skulle vara lönsamt överhuvudtaget. Alltså det var en tidsanda, det fanns ingen framtidstro. Och då tänker jag så här att ja, men om den tidsandan påverkade skogsbruket och skogsbruksmetoder då, vad har vi då för tidsanda idag som påverkar oss nu och vart bär det någonstans? Det tycker jag är en riktigt intressanta frågan och den får vi ett svar på förrän efter ett tag. Mm. Jag vet att det är din tur sen ett tag, varsågod. Tack, äntligen. Mm. Ja, alltså, din första fråga var egentligen... Ja, det är den jag vill att du ska börja med. Jag blir så engagerad av alla de andra och svara på dem. Men jag börjar med din fråga. Och, alltså, det här stämmer ju helt överens med de indikationer som vi har sett. Och vi har gjort en del studier. Vi hade en SIFO-undersökning i fjol som tittade på just viljan eller vad man har för engagemang i naturen. Och det stämmer väldigt överens med de här siffrorna. SOM-institutet har också gjort en del studier där man tittar på vad oroar folk mest. Och miljöförstöring är en av de frågorna som är på högst på agendan. Och som sagt, de här siffrorna är helt i linje med det. Och det är därför jag blir lite så här i panelen att man lyfter upp att det är ett problem, att det finns en kunskapsbrist, att det är det som är orsaken till den här oron och den här inställningen, istället för att faktiskt se det som en möjlighet. Och det är väl det jag vill lyfta upp, att jag tror att de aktörer som vill ligga i framkant, de tar tillvara på den här. Hållbarhet är en av de heta frågorna, eller så här, riktigt trendiga sakerna idag. Ja, men då kanske man tar tag i de delarna och faktiskt ser det som en möjlighet. Att det här engagemanget kan faktiskt skapa större konkurrensfördelar och så vidare. Men, och då den viktiga delen i det, det handlar ju om den hållbarhetsbiten. Och då gäller det att man verkligen har på fötterna på den biten. Och idag så ska jag väl inte säga att svensk skogsbruk fullt ut är hållbart. Även det vet jag att vi har många olika syn på det. Men så är det inte idag. Och det gäller att på något vis sopa rent på den biten och sen ta det till den nästa steg. Mm. Jag tror att där finns det en enorm potential. Så ja, inte luftslott utan... Mm. Okay, Lena har begärt ordet och jag skulle också vilja att jag bara styr över lite åt den här funderingen att det är ju ganska olika uppfattning om hur skogen ska styras i framtiden. Förstår ni va? Frihet, styrmedel, vi kan även bara dra in lite åt det hållet. Men först vad du hade begärtat. Ja, en genomsnittlig södra gården är 50 hektar. Det är inte jättestort. Den klimatkompenserar om man räknar skogen som trippelnytta, det vill säga inklusive substitution, nya produkter, för 40 svenskar per år, varje år. Och det är den växande skogen. Om man ska ha biologisk mångfald så måste man också tillåta att träd står och ruttnar och trillar ner och då blir det metangas. Det måste vi ha med i ekvationen. Det har sin absoluta nytta när det gäller biologisk mångfald. Men kombinationen där att använda produktionsskogen på ett vettigt sätt är... Måste vi göra, men inte bara i Sverige, utan vi måste också globalt adressera de här stora områdena där det bara är jorderosion och det blir svält och socialt elände av det. Och det tycker jag att vi har ett ansvar för att göra. Och sen, din fråga var... Ja, men alltså undersökningar visar att det är liksom väldigt mycket olika uppfattning om hur styrmedlen ska se ut. På vissa ställen kräver man ganska kraftfulla åtgärder, vad det nu är. Och på andra ställen vill man inte alls ha så mycket styrmedel. Hur ser du på det? Nej, men jag tror att vi har... Alltså, man tittar på skogslagstiftningens historia så har det ju varit ute i pendellägen. Om man går 100-150 år tillbaka i tiden. Och Sverige har ju varit ett avskogat land som är återbeskogat. Och vi har haft ingen styrning och vi har haft
60-70-talet. Väldigt stark styrning. Och nu är det jämställda mål, miljö och produktion. Och det kan man ju diskutera i detaljer och balansen i det där. Men jag tror att det är väldigt viktigt att de målen är jämställda och fortsätter att vara jämställda. Och då är det frågan, ska vi överge den nu svenska modellen som har funkat de sista decennierna? Där skogen har ökat i volym och ålder. Det har ju SLU visat i den här stora riksskogstaxeringen. Som är ganska ny och finns på nätet för de som är intresserade. Jag tror att det är... Alltså vissa saker måste styras upp. Återplanteringen är fruktansvärt viktig och kontrollen på det. Men sen så tror jag faktiskt att enskilda små skogsägare, om de får lite utrymme så tror jag att det blir mer mångfald och mer variation. Några vill ha björk, några vill ha ek, några vill spara blåbärstället, andra ska bygga laggård och måste ha timmer till det. Alltså det är väldigt olika. Och jag tror att vi ska vara rädda om den här privata skogsägandet i Sverige och olikheterna mellan de här. Och gå in och styra där, det kan bli jävligt farligt. Och vi kan jämföra med Norge som är ett skogsland. Södra hade två fabriker i Norge men fick inte råvara ur skogen därför att drivkrafterna fanns inte där på grund av den här gamla bonusrätten och skatteregler och så. Ska inte gå in på det, jag vet det. Och när man har två fabriker och får importera chips ifrån Chile per båt så är det inte hållbart, varken socialt, ekonomiskt eller miljömässigt. De fabrikerna finns inte längre. Mm. Så man ska vara rädd om balansen och det här produktionshjulet som finns. Mm. Tror jag. Ursäkta, jag pekar. Nu är det du, sen är det du och så är det du och så är det du. Så är det. I dagsläget så bor 85% av befolkningen i Sverige i tätortsnära områden. Och vi behöver få ut dem i större utsträckning i skogen för att man ska kunna se hur modern skogsbruk faktiskt bedrivs. För att man ska få en förståelse och engagera sig mer i det. Våra medlemsorganisationer gör jättejobb och tar ut många tusen varje år. 90% av svenska befolkningen är ute och ägnar sig åt friluftsliv varje år. Alltså en jädrigt vårdslös fråga. Vad har skogen så att säga för glädje av det? Skogen har glädje av det därför att det är vi som är köpare sen av de produkterna. Ja, just det. Och om vi inte accepterar vi inte det skogsbruket som finns så kommer vi inte köpa de produkterna som Lena och hennes kamrater levererar. Ja, det var bra, det var klart. Mm. Det var en bra svar. Mm. När det gäller styrning så finns det ju för- och nackdelar med varje styrform förstås. Och tyvärr så brukar det ju vara så att det finns också en fiskal effekt, åtminstone av de ekonomiska styrmedlen, så man vill gärna införa dem av den anledningen att man får in pengar till statskassan. Men det är inte alltid som de är de mest effektiva. Men kunde vi komma fram till ett mål, att dit bort vill vi, så kanske vi gemensamt kunde diskutera vilka styrmedel som behövs, om det är dialog, om det är ekonomiska styrmedel eller om det ska vara administrativa lagar, förordningar. Mm. Och istället för att då ta dem lite grann pö om pö och titta på vad som behövs i statskassan, så tror jag att man skulle nå mycket större acceptans för de styrmedel som eventuellt behövs. Om det nu behövs några, det kan ju också diskuteras. Men... Varsågod. Ja, men jag tycker det var ganska intressant att se reflektionen jag gjorde över vilka grupper som kanske efterfrågar styrmedel. Aha. Det var ju en spridning där i den här pyramiden. Och det kanske också talar sig tydliga språk. Framförallt så kan ju vi se att styrmedel kan ju vara väldigt detaljerat eller ett ramverk. Men det, jag tror ju med alla pågående faktorer, både miljömål och översyn av en mängd olika saker och det som sker i vår samhälle och omvärld kommer att kräva styrmedel för att få ihop det helt enkelt. Och det är ju framförallt i våra frågor kan vi ju se att man under, vi pratar om den svenska modellen och frihet under ansvar. Och jag upplever nog att från skogssektorns sida så är man ju väldigt rädd så fort man säger ordet styrmedel. Och det behöver ju faktiskt inte inskränka på den här friheten under ansvar. Utan det kan ju faktiskt också gagna att det finns en tydlighet i vad som gäller. För idag upplever jag som då företräder en bruksrätt på skogsmark att den här otydligheten och att vi själva ska lösa genom dialog och sitta ner och förhandla, det är väldigt svårt för våra medlemmar att hela tiden. Man kan ju också säga så här att styrmedel är ett ganska luddigt begrepp. Det är ungefär som public service. Vad menar du med styrmedel? Ja, vad är styrmedel? För mig är ju styrmedel i våra frågor, det är att ha ett tydligt ramverk, ett regelverk. Sen behöver det inte vara en detaljerad skogsvårdslagstiftning som går in i varje enskilt åtgärd man gör eller så. Men för mig är det lagstiftning. Okej.
Jag tror inte. Det är bara varsågod. Jag vill bara komplettera. För man brukar ju prata om tre olika typer av styrmedel. Ja, och det handlar egentligen om att styra mot de politiska målen. Det är det man har styrmedel till. Och det är de lagliga, det är de ekonomiska och det är de informativa. Fortsätt du. Ja. Ja, och de informativa, det är ju mycket av det som nuvarande skogsmodell baserar sig på, det, att man har rådgivning och den typen. Vi har väldigt lite, det finns några ekonomiska men inte jättemånga, och sen har man lagliga. Och där, jag menar, vi har ju varit tydliga med att det finns ett behov av att tydliggöra lagstiftningen, för att idag är det lite oklart. Har jag brutit mot lagen, har jag inte brutit mot lagen, är det lite oklart. Och det tycker jag även skulle gagna många skogsägare, att, som också Jenny var inne på, andra näringsgrenar, just att veta när har jag gjort fel och när har jag inte gjort fel. Och på samma sätt som det borde, jag menar, även om jag är en markägare som gör jättemycket bra saker, då vill jag inte jag få skit för att min granne gör fel och aldrig blir straffad för det. Så att jag skulle också vilja att, om jag var markägare, skulle jag också vilja att det var tydliga lagar och sanktioner kopplat till det, så att man vet när det är fel och när det är rätt. Okay. Och sen att man då kan stimuleras och göra många bra saker. För som Lena var inne på, jag tror att det är många markägare, så det finns en bredd av olika aktörer, men där måste man ju också möjliggöra för dem att kunna bruka skogen på andra sätt än kanske trakthyggesbruket. Det finns många olika sätt som man kan försöka stimulera det. För idag är det lite likriktat, och det ser vi i konsekvenserna då för den biologiska mångfalden och så vidare. Får jag säga det åt er? Att jag har lite dålig koll på tiden. Det är nämligen så här, vi måste vara ute ur lokalen klockan 15, vilket innebär att säger vi har 4, 5, 6 minuter på oss. Och jag skulle vilja ha lite svar på följande fråga. Alltså, här har vi varit med om en dag där vi har resonerat kring framtidsforskning. Och vad har ni för önskemål på forskningen? Kommer lite beställningar, om jag får uttrycka mig lite vårdslöst? Alltså, varsågod, den som har lust att säga något. Jag har micken. Ja, men du får vara ganska kort. För jag tycker Future Forest har väldigt mycket intressanta idéer kopplat till statsvetenskapliga forskningen. Mm. Och just de här skogspolitiska styrmedlen och systemen där. Så en vidare utveckling av det ska jag gärna se. Varsågod. Jag stöttar dig. Jag tycker också att Future Forest gör superbra, jättemycket superbra grejer. Och den här kopplingen som vi nu får mot attityder, allmänhet, samhälle, psykologi är jätteviktigt. Jag vill se mätningar över tid. Jag skulle också vilja se, vi har fått nu redovisat för oss kvantitativa studier, gärna mer kvalitativa studier, så att vi borrar lite mer i vad är egentligen värderingarna. Okej, bra. Jag håller med om föregående. Jag skulle vilja skicka med att vi kan inte ha det så att vi har olika bild av skogens roll i klimatarbetet. Det måste vi landa en samsyn om vad skogen betyder i klimatarbetet. Bra. Lena? Det är ju alltså innovationssidan. Därför att det vi gör idag, när vi väl har huggit, så är det ju ofantligt mycket mer och som kanske har större betydelse än det som vi har sett på slidesen här. Alltså jag tror gröna kemikalier, textil har jag nämnt, nya produkter, alltihopa det. Och det är många gånger är det ju sånt som för 10, 15, 20 år sedan var restprodukter i industrin som nu används till miljö- och klimatsmarta produkter. Och där behöver vi faktiskt jobba med och se hur kan vi använda det här och göra det på ett smartare sätt. För det finns väldigt mycket som vi fortfarande inte använder ur trädstammen. Perfekt. Vill ni kommentera detta? Min fråga? Ja. Nej, jag vill bara hålla med både från Linda av att den tvärvetenskapliga forskningen som Future Forest gör, tror jag är nödvändig i en framtid. Tre saker. Forskning om alternativa metoder än trakthyggesbruket. Nya användningsområden för skogen. Den är alldeles för fin för att eldas upp. Det tredje är forskning kring friluftsliv och användandet av skog och annan area för friluftsliv. Jag måste säga att det var verkligen trevligt att få diskutera det här med er. Tack så mycket för att ni har varit med. Tack för att ni har lyssnat.